Och nu så kan vi titta på hur man kan konfigurera den här. Så jag har laddat ner appen som Elsys också tillhandahåller. Den heter Sensor Settings. Den här pratar med sensorn över NFC och det första vi gör är att vi läser sensorn genom att bara hålla den nära, nära sensorn. Och då kan vi direkt se vad MAC-adressen eller DevUI är för modemet som sitter i sensorn. Vad det är för typ av sensor, timebase. Det här är hur ofta sensorn skickar data och sen kan vi se external sensor, nu är det off. Men då kan vi se vad man kan välja. Det var det här vi pratade om innan, att man kan välja att koppla på lite vad som helst till den här modulen. I vårt fall så har vi en Dallas sensor och den använder OneWire-protokollet, så vi har OneWire Temperature Probe. Den väljer vi där. Sample time, hur ofta den ska sampla och så vidare, vad den ska sampla. Sensor keys, det här är relevant först när vi ska omvårda den här sensorn till på något LoRaWAN-nätverk. Idag kommer vi testa omvårda den på The Things Network. Sen så har vi vilken konfiguration vi vill ha. I det här fallet kommer vi köra med OTAA, vilket står för Over the Air Activation. Det är någon form av handskakning mellan sensor och nätverksservern. Första gången den här sensorn försöker gå med i det här nätverket. Och sen lite andra inställningar för LoRaWAN. Och sen så har vi, under Advanced så har vi, om man nu vill köra, så man vill sampla flera gånger men inte skicka lika ofta. Då kan man här välja att sampla upp till 10 gånger innan man skickar. Och sen lite om kön ska tömmas efter uttryck och så vidare. Och sen kan man välja att starta om och sådär. Trycker vi på values här så... ja. Yes. Yes. Ska vi se. Så nu det vi ska göra är att vi ska omborda den här på The Things Network, och för att göra det så behöver vi DevUI, AppUI och AppKin från den sensorn in till The Things Network, och de har vi ju i appen. Så vi flyttar över dem och sen kan vi. Och nu har vi konfat den och satt så att den skickar en gång i minuten. Och det här är bara nu under testningens gång. Så vi konfar den med de inställningarna som vi har valt. Och så kollar vi på The Things Network. Och här under live data kan vi se att den försöker joina. Den skickar upp en konfigurationssträng. Och då kan vi se här under payload att det är tomt, och det beror ju på att det här bara är en konfigurations payload. Men alldeles strax, inom kanske 40 minuter, så kommer vi få payloaden. Så vi har external temperature, det är proben, den visar 22,3 grader Celsius. Och sen så kan vi också se VDD som är en indikation på spänningen av batteriet. Och här kan vi se att det är 3577 och det är då 3,577 volt på batteriet. Mm.